Jag heter Anneli Leifsdotter och jag jobbar som stödassistent och fritidskonsulent. Ibland så fungerar ju inte vanliga mänskliga aktiviteten eller motorn, och då kan ju djur träda in och vara som ett stöd i olika sammanhang. Ur hälsosynpunkt så är det ju fantastiskt. Jag var så glad när hon skulle komma och ville verkligen träffa henne. Och det är så härligt att träffa hundar där. Hon är mysig vovve. Jag har ju en klar plan då, ett syfte med våra möten. Vissa brukare träffar vi under en längre period då, och några kanske bara vid ett eller två tillfällen. Vi upplever att det här har varit toppen, det är tredje gången som vi är här, och mottagandet har varit fantastiskt. Så otroligt härligt. Och hunden är ju människans bästa vän.